Good for Game här och varför gör jag sådär när jag gör mitt intro? Jag tar upp tre fingrar och bara yeah. Inte mer. Men ni kanske ser att jag inte har varit aktiv på YouTube, det för jag gillar inte att göra YouTube-videos. Och då tänker ni, vad fan, varför lägger du upp en YouTube-video nu då? Och då tänker jag, jag har ingen aning, jag har inget att göra. Jag fick nyss ett game, därför sluta snappa mig, jag vet att jag är känd. Oh, apropå snap. Följ mig på Snapchat. Jag heter Oliverosaurus. Japp, Oliverosaurus. Jag drar det stället Puckupot Gaming, subba på honom. Där han brukar, där vi brukar dra när vi kör. Ja, men jag är tyst. För jag är bara arg. För förra gamet, det första jag hittade, det var en epic scar. Och sen så sprang jag runt lite, fick en kill, sen fick jag en till kill. Han hade en epic sniper, sen fick jag en till kill efter det. Så var det en kille som liksom kom upp bakom mig med shotgun, för jag letade efter honom. Och så bara kom han upp och bara, surprise motherfucker, så bara, boom! Ah, oh shit, varför drar någon hit? Not on my watch. Jag kommer ta honom. You look pretty dead to me. I'm gonna slap the white out of your ass. Så där. En kill. Det där är hur kul det här spelet är när man bara gör så. När de inte har något med, man dödar dem ändå för att få en kill. Det är så jävla kul. Jag tror inte ni fattar, men... Bra. Oh shit. Oh, tur. Jag tappar inte mycket. Okej, bra. Nu tänker ni bara, åh, vilken noob. Vilken noob. Vilken noob. Jag behöver trä. Det är någon där nere. Får se om han kan träffa mig. I don't have any things. Please just let me go. Just let me go, go, go. Please just let me go. Just let me go, go. A rape. Alltså, så, bullshit! Jag gillar bullybumpa-spel. Kolla vad många som har förut i början. Det är därför alla dör i början. För inga hoppar här borta. Jag tror inte att de kommer dra lootlig. Eller det är alltid folk som ska ta. Ja, ja. Lootlig, here I come. I stay high, you stay high, I stay high, you look so pretty. Hey, what's up? Varför? Ja, bra. Det som är bra med det här stället är att det inte är så många som vet om det här. Och man måste landa här med paraplyet, så då är det alltid hit jag drar nu för tiden. Förut drog jag typ Monster Mayer eller lastbilar, men... Ja, nu är det här mitt nya ställe. Tack för Puckupot Gaming! Subba på honom, annars är ni döda. Jag kommer släppa er så hårt. Wee! Oh.
Var det där? Just ett träd som gick sönder. Där är det någon. Varför sköt jag? Det där kan ha varit det sämsta jag någonsin gjort. Varför sköt jag? Oh, där är någon. Det här är varför man ska ha nades. Oh shit! Aj, jag fick honom! He did not. Oh, han hade en shotgun. Han kunde fått mig hur enkelt som helst här. Ja, bra, det finns en chest uppe. Då bygger jag upp dit. Är det där en scar? Det där är en rifle, men den är fortfarande skitbra. Kan jag? Jag hörde någon. Och där är någon faktiskt. Garm. Han hade bara ammo och granater. Poor guy. Girl. Va? Jag tar aldrig damage därifrån och nu bara för ingen... Är det för jag hoppa? Det kanske är. Ska jag ta first medkit nu? Ja, jag tar det. Förlåt om jag är lite tyst, jag är väldigt koncentrerad när jag kör sådana här spel, men... Nu kommer ni bara... Ursäkta! Oh, jävlar! Apparently... Jag är bäst! Woo! Se, ingen kan kalla mig dålig nu. Jag är fan bäst. Oh shit. Wee! Fuck! Se, jag är fortfarande bäst. För jag fick 3 kills. Men det där är det. Det där är det med. Wee. Okej, vanlig ställe. Vänta, jag vill bara se hur många som hoppar ut nu och begår självmord. Vänta, jag ska också hoppa ut direkt. Bitch. 3 är här, vad fan gör alla här?
Det är min fråga. Det finns inget här. Jag sitter fast. Vad händer? Det laggar. Vart är han? Riktigt 40.